Han är en liten dräng alltså. Den här shunon, han har stört mig i flera år alltså. Jag hade sett den här shunon alltså, jag hade gaggat han på plats. Tjena på er och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Jag står här mitt i stan. Idag tänkte vi se vad folk tycker egentligen om Elvis. Har du ett efternamn på dig? Hamidovic. Elvis Hamidovic, välkommen! Nej, vad sa du? Kompis som ville linka på och prata om känslor, men nu så vill hon inte prata om någonting. Jag tror jag bara bra. Vad tycker du om idén att du ska gå fram när folk säger en åsikt om dig innan? Jag tror många kommer ljuga, så det ska bli kul att ta dem på början faktiskt. Ja, exakt. Jag tror det här kommer bli jävligt kul, så like den här videon. Prenumerera också, glöm inte. Prenumerera. Och Elvis har också en låt som han är aktuell med, som heter Bianca. Får kika in på länken i beskrivningen och lyssna på den. Och jag tycker vi kör igång. Jag ska fråga lite om kända personer i Sverige. Känner ni till rapparen Elvis? Ja. Ni gör det? Ja, gör det. Vad tycker ni om Elvis? Alltså, han är en legend. Han gillar att äta hamburgare. Nej, han är fin tycker jag. Han är fin? Ja. Han är kung. Manlig. Han är väldigt fin. Testosteron. Ja. Han är king alltså. Han har gått upp lite i vikt alltså, men alltså, han är king. Hur lång tror ni Elvis är egentligen? 1,90. Ja. Jag vet inte. Säg inte att han står bakom. Jag tror han är lite längre än oss. Jag tror han är som dig, typ. Vad tycker du om hans Instagram och TikTok-videos? Lite skumma ibland när han bara springer runt på... Naken liksom. Jag följer inte Och jag har sett lite grann och han är speciell. Nej, men han var ju jätteskum förut. Han är jätteskumma saker. Ja, men det är bra. Som manliga. Sexiga också. Har du sett dem alltså? Men alltså, jag har sett han på TikTok lite mycket. Men... Han är en liten dräng alltså. Tycker du? Ja, alltså den här shunon, han har stört mig i flera år alltså. Han har fått mig att sluta dricka cola. Sluta dricka mjölk. Han har slutat få mig att köpa mina armband och halsband. Alltså. För att han har mycket av det och han gör det. Han har ju ärrat mig. Han har liksom infekterat allt det där. Jag hade sett den här shunon alltså. Jag hade gaggat han på plats. Jag hoppas att jag ser han här någonstans bara. Nej, men alltså vi håller på att bara kolla vad folk tycker om olika rappare, svenska rappare liksom. Så vad hade ni sagt om ni såg han här? Ja, att jag verkligen uppskattar typ hur mycket han lägger tid på Nils. Och hans musik är så jävla bra. Ja, men har ni sett han någon gång i verkligheten? Nej, men... Är han det? Jag hörde, någon sa att han var här. Elvis, vart är du? Ja, har ni sett Elvis någonstans? Elvis, vart är du? Hey, what? I 5 kan vi. Är det så? Där är han. Tjena. Jävlar, Dolphins keps. Jag hejar fan på dem. Säg till hans ansikte att han gillar hamburgare. Gillar att hamburgare. Tjenare! Gruppvideo. Det känns som att träffa Elvis i verkligheten då. Jag träffade min polare förut. Han bara, åh, vi träffar Elvis där borta. Så jag bara, vi gick hit och letade efter det. Jag såg att det stod någon bakom oss. Jag trodde först att det var han. Så det var därför jag tittade. Men jag blev överraskad igen. För jag trodde, nej gud, det var jättesjukt. Ja. Så vad tycker du om min musik då? Jag har inte riktigt hört någon. Du har inte hört en enda låt menar du? Jo, kanske, men inte riktigt. Kan du, vad heter det, någon del av min låt? Nej. Kan du Papi? Jo, den har jag ju lyssnat på. Jag har ju satt på, men jag kommer inte ihåg det. Vad tycker du om min musik? Den är så jävla bra. Tycker du det? Kan du någon låt? Ja, alltså, ja. Jag sjung den snabbt. Jävlar! För min skull, sjung någon låt. Sjung Papi eller någon. Hörrni, kan ni backa mig lite här nu? Det är Elvis liksom. Bra, vem är Sveriges bästa rappare, ärligt? Du. Ja, Elvis. Alltid du. Kan inte någon låt eller? Jo. Han kan. Papi. Kan du sjunga den? Hon kallar mig Papi. Det var ju konstigt bara för någon dag sedan jag var hennes kompis som vill leka på. Prata om känslor men nu så vill hon inte prata om någonting. Jag fastar för henne. Jag tror hon har fastat för mig. Hennes ögon är blåa, klackarna röda, hennes kropp är insane.